vill ju se att vi fattar ett beslut om att lägga ner den kommunala egenregin inom hemtjänsten i Huddinge. Och anledningen till det är ju att vi har haft ett jättestort underskott i 5-6 år, ända sedan 2015. Det är mycket sorgligt. Jag själv brukar använda hemtjänsten 4 gånger per dag och det är perfekt. Så det här är ett stort svek för mig och mina jämnåriga som bor i vår kommun. Och det skryts och det sänks skatter. Vi kan nog själva bli gamla och behöva hjälp. Det kanske inte finns någonting. Tack för mig. Utanför kommunhuset, vi var väl ungefär 20-25 personer klädda i munskydd och visir för att protestera mot det här förslaget. Och så bad vi dem att komma ut till hemtjänsten i Skogås och Trångsund för att det var vi som föreslog det. Och jobba en vecka. Och då sa de ja, efter pandemin. Och då hävde jag med, ja men så lämpligt då. Då finns ju inte hemtjänsten kvar. Det fick vi inget svar på. Andas lite, men... Ja. Och de som har hjälp varje dag, de har ju byggt upp en tillit med oss. De har ju byggt upp en trygghet. Då är det lite svårt att... Jag förstår varför de vill ta bort den tryggheten nu när de behöver den som mest. Hej. Har du tid att ses? Från Cancentrum. Hon ställer upp. För som ni sa, ju mer material desto bättre. Eller vad sa ni? Definitivt. På ett sätt känns det väl som att de skiter i oss. Som att de... Hur fula ord får jag använda? Alltså det känns som att de skiter i oss. Det känns som att de pissar på oss. Alltså... Eller hur? Ja, inte bryr de sig. Nej, de bryr sig inte ett skvatt om varken oss eller de äldre. Det enda de bryr sig om är pengar, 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 pengar. Jag tror inte att det bara är pengar. Alltså jag tror att i det här laget så är det... Alltså från början tror jag att det är politiskt beslut. Det är inte pengarna. De vet mycket väl att det här med att vi har gått med underskott, det är ju för att de har underbudgeterat oss i alla år. Alltså de har ju strypt vår ekonomi så att det har inte gått att göra saker på något annat sätt. Ja, vi har ju liksom gått på knäna hela tiden och slitit. Och det skulle sparas och sparas och sparas och sparas. Det går inte att ha så här minutstyrt. Kunder är levande människor och vi är levande människor. Det tar olika tider beroende på dagsformen, timformen för kunden, personalen, vad som händer på dagen. Det tar olika tider. Man kan inte säga att det tar exakt 18 minuter för att göra en sak. Liksom. Och det är det de har räknat bort helt och hållet. Det är omänskligt. Så där behandlar man inte äldre människor. Det är ovärdigt. Det är inte okej. Okay. Och jag tror att de här politikerna förstår inte hur dessa äldre måste må med denna stress. Även om vi då är liksom tränade i att vi ska inte visa att vi är stressade. Så att, naturligtvis, det där tar vi inombords. Så att, det kan vi säga att det är nog ingen av oss som mår riktigt bra av det. We'll be right back.
kunnat fått det dubbla. På 4 veckor hade vi kunnat säkert fått minst det dubbla. Ja, så man skulle gå ut och ställa sig där kanske. Hej! Hej! 5,471. Mm. Mm. Tack så mycket. Tack. Ja, nu har de överlämnade. De ser ifall demokratin är riktig. Ja, precis. Alla satt och skrev med varandra hela tiden. Är det någon som har hört något? Är det någon som vet någonting? Men nej, vi fick ju veta precis innan du skrev inlägget då i den här gruppen. Jag fick ju bara en ledsen gubbe, va? Det är det inte? Ja, och då visste man ju. Ja. Det kändes som vissa i koalitionen ändå var på väg att vippa över, i min känsla, ska jag säga. Så det var väl så här, extra mycket besvikelse just det mötet, så jag började faktiskt gråta, och det gör jag i stort sett bara när folk dör. Så liksom, så pass var satt det här beslutet in hos mig faktiskt. Jag sa till min sambo, som också jobbar i hemtjänsten, att vi fick inte igenom det. Eller det, vi förlorade, eller någonting, sa jag. Jag kommer inte ens ihåg, och sen satt jag tyst. I flera timmar. För det fanns ingenting att säga. Jag grät och grät. Sen det fanns ingenting att säga, för man blev så helt tom. Det berör så otroligt många brukare, kunder, patienter, vad man nu vill kalla dem. Men de blir sjuka och vi kommer förlora jobben och inte veta vad vi ska ta vägen. Alltså det engagemanget jag har skapat, det här har skapat, liksom, jag har aldrig varit med maken. Alltså vi fick ju all personal i stort sett, och liksom så mycket kunder och invånare liksom. Men vi har ju politiker som inte liksom bryr sig riktigt så mycket om demokrati, i min uppfattning. Liksom. Nej. Invånarna i kommunen finns ju inte till för politikerna. Politikerna finns ju till för de som bor i kommunen. Jag älskar mitt jobb, jag älskar mina äldre. De är underbara, och det var det som drev mig till att gå upp. Ja, så satt jag med bilen och åkte till jobbet. Och kämpa men på. När jag parkerade vid jobbet, så då började jag gråta. Mm. Så jag satt i bilen ett tag och liksom lugnade ner mig själv. Jag vet inte, jag hoppas på överklagan och att allting pausas. Men samtidigt så kommer en känsla över en ibland att shit, det kanske... Vad händer om vi men tänk om det går... Tänk om den avvecklas. Mm. Och då får man ju tillbaka den här tomhetspanikkänslan. Ja. Men det driver ju en också framåt i att försöka med de här andra medlen. Och eftersom vi är så tajta liksom, privat också, inte bara på jobbet. Ja. Så är det ju så att vi pushar ju och sporrar varandra till att fortsätta kämpa. Ja, men precis. När någon av oss inte skulle orka. Då är den andra där och bara, men kom igen nu, nu kör vi. Det som är viktigast för oss nu är liksom att hålla igång det. För att måste ju fortsätta driva gruppen, för annars så kommer den ju dö ut och då kommer det inte hända någonting sen. Men samtidigt vidare. Känns det som att den inte riktigt, det strömmar ju bara in fler och fler som vill bli medlemmar och fler och fler som bara bli upprörda och har nyss hört om det här, för att det var ju en så väldigt kort tid som vi har fått all det här engagemanget. Ja. Så jag tror att det kommer bara komma mer och mer och mer, men vi måste fånga upp det. Det är så otroligt många utanför Huddinge också som som har varit engagerade här och liksom ner i Skåne, uppe i Boden och Umeå. Ja. Så det sprider sig självmant utan att man alltid har kontakt med dem. Ja. Och det är otroligt stort att se, för det betyder ju bara att det blir större och större.
Ja, ska vi ta ett dopp eller? Gnista kan tända en skogsbrand. Droppe kan spränga en damm. Du kan ge styrka och klarhet. Visa en det som är sant. Tordom kan hålla oss nere och lura oss med sina spel. Men den dagen vi har samlat vår styrka ska vi visa dem att de har.